Och vi ser att ni alltid kommer upp där nu när vi ändå hittar en passage. Okej, två passage. Ja, vi tar höger. Ja, vad skönt det. Eller vill vi inte strappa på för mycket. Men du ser en flygande val där. Marcus, tänker jag på filmen Lift the Sky to Galaxen faktiskt. Filmen var väl inte lika charmig som boken, men det var ändå, oj, det var rätt mycket kvar att utforska. Det var ändå rätt skönt ändå. Och då är det just det när de en flygande val som faller genom luften eller vad det är, om man säger så. Okej, det är tydligt. Vi ska rakt över här. Sen ska vi uppåt här någonting. Misstänka att vi så säkert ska runt och döda den, eller så ska vi upp runt så här ut. Ja, det är ett stort område i alla fall. Ja, nu gör jag inte någonting. Jag försöker inte ens. Jag tänker det är lättare att göra rätt en gång till, eftersom vi behöver inte spela om så mycket nu. Så var det lättare att ta den där dödsfallet så här lite speedrun-ish knep, om man säger så. Då kan jag ställa mig här och sen... Fan! Fel. Lord of the Rings och Games of the Thrones är mycket bättre. Game of the Thrones har jag inget tala, kan jag inte säga någonting om. Jag har inte läst en textrad i de böckerna. Däremot så har jag tittat lite på serien. Och jag tyckte serien var så jävla seg. Det hände för lite i serien. Alltså, i övrigt tyckte jag. Så att jag har inte sett... Jag har sett typ 3,5-4 säsonger någonting, tror jag. Sen tänkte jag att jag kan göra bättre saker med. Sagan om ringen däremot, boken är ju fenomenal, men jag tycker ändå filmerna är också ganska, de är bra filmatiserade, om jag säger så. Och upp här. Uff, I made it. Jag tror inte vi ska ner. Jag tror bara att vi ska vidare hit. Elpassage. Ja, det är frågan är ju... Nej. Vi kollar ner i vägen först då. Och så här chart, va? Ja, det leder typ till samma sak. Bra. Ja, det här området var lugnt. Nej, nej. Nej! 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 Här var väl första liksom Metroid-rummet på det sättet, just att man måste klättra sig upp en smal korridor, får lov att säga nå. Trots att jag sa nej hela panikartat här. Sparar vi när vi är här. Harry! Precis. Väl, nu bara böcker. Ja, för Lord of the Rings är ju... Jag tycker faktiskt om han gjorde riktigt bra. Filmatisering där.
kändes jobbigt att döda den. Det var därför jag drog vidare. Okej, nu kollar jag här nu. Till höger här. Den blir svår att ta. Jag kan bara hoppa av nu, det kunde jag visst. Nej men, upp med dig! Jaha, här kommer inte heller upp, då måste vi ner då. Vi kan ju andas i alla fall under vattnet, det är viktigt. Jag tror inte heller det. Men jag är lite förbryllad över hur, vad heter det? Hobbit-filmerna blev ändå. De blev ju totalt katastrofala tyckte jag egentligen. Allow Samus to jump once more during a spin jump. Press B to jump at the right time during spin jump and use underwater so someone can gain more height over the... Perfekt. Jag kollar, hur många av de här old school-spelen så är det just att man... Bra. Men... Dorie, var inte tryck... Vad i helvete? Läste jag så jävla illa? Nu ska vi se. Allows you to jump once more during a spin jump. Press B at the right time during a spin jump. When used underwater, Samus cannot gain more height over the first jump without the gravity suit. Aha, då förstår jag varför det inte funkar. Hur, nu ska vi se. Det verkar inte finnas någon passage någonstans, då är vi här. Hur kommer vi upp här nu då? Vad var det? Nu är det någonting jag missat igen som är typ super obvious för alla andra som tittar. Det här var ju jätteobvious att vi skulle typ tillbaka upp dit tänkte jag. Jag har prövat bomba överallt och sen åker vi upp här. Ha det bra Marcus, simma lugnt. Kul att du kommer häng här. Vi ska försöka spinna på... Oh, shit. Spinna på det här så att vi blir klara imorgon. Men...
På något sätt känns det som att vi borde tömma vattnet här. Det känns ju konstigt om det skulle vara... Ja, nära i alla fall. Nej, det där, så där ska man inte göra. För i helvete. Jag har ingen idé ens. Jag har ingen idé ens. Det enda... Fan alltså. Vad i helvete? Ursäkta att jag sitter och svär, jag är bara... Vi fick ett dubbelhopp så vi inte kan hoppa i vattnet. Är det någonting? Det vore jättekonstigt om jag ska lyckas ta mig upp där som en boll. Jag hoppar ju så lågt andra gången där. Ja. Jag kan inte göra ett dubbelhopp. Jag kan inte flasha mig i vattnet heller som jag brukar göra. Fan, jag vet faktiskt inte vart jag ska ta vägen. Hur ska jag lura det här? Fan, vad irriterad jag är att jag inte lyckas. Så ologiskt. Jag prövar, jag har inte riktigt prövat. Men hoppa istället för bara... Aha! Nu gjorde du ett dubbelhopp. Okej, bra. Tack, tack. Varför har du aldrig gjort ett dubbelhopp förut, Samus? Den jävla knarkare. Fan, jävla skit. Vad ska vi med dubbelhoppet till nu då? Kanske för att komma högre upp här. Ja, smart smutsen. Ja, det gick till slut.
Efter lite grubbel, hubbel i bubbel, bubbel i hubbel, hubbel i hubbel, hubbel. Okej. Känns som att vi behöver hitta någon uppgradering till vapnet. Uh-oh. Kom igen nu då, döda. Tycker alltid sådana här quick time events när man ska tajma saker. Det är också så här dålig gameplay design. Om man ska vara helt ärlig. Personlig smak. Oj då. Ska vi se, kom över där hade vi någon form av... Hold on. Energy, det kan vara lite svårt för de här tungorna är lite trötta. No! Okej. Okay. Jävla smurf. Fan. Är det verkligen, är det dit vi ska då eller? Där kommer vi inte ner. Då måste vi alltså. Den blir jobbig om vi ska ta upp den när allting faller ner. För jag tänker vi kan inte hoppa där på. Ja, varför? Baf! Det är kontrollen som är min värsta fiende i det här spelet. Ja, jag kanske bara ska stå still och dubbelhoppa rakt upp där. Ja, det gick ju mindre bra. Man måste hoppa i sidled för att få... Kom inte dit.
Där ja. Då ska vi se vart vi ska nu då. Rakt igenom rummet. Rakt igenom det rummet misstänker jag. Frågan är... Yes, vi ska alltså hela vägen hit för att sen kunna klättra uppåt. Wish me luck. I made it through. Oh. Så, då ska vi se. Frågan är om vi ska måste springa igenom hela. Jag tror nästan säkert ska vi behöva springa igenom hela. Komma ut genom den, fortsätta uppåt och sen tillbaka till den och sen döda. Tycker som dålig gameplay design där. För fan, det är så mycket som jag kritiskt det här spelet. Då kommer vi bara tillbaka. Aha, vi ska nog bara droppa ner och vänster, eller? Det såg inte jag först. Vad fan? Easy mode activated. Vad får vi nu då? De blev röd. Kan vi äntligen skjuta alla såna här röda typ. Central unit transform to arm cannon to an omega cannon. Det är omega blast online, stream online. Ska vi se, frågan är vad som är smidigast att försöka döda den på. Det känns som att vi ska rulla över, ta hissen över där och sen ska vi skjuta på honom när han kommer klättrande över taket där. Brrr. Frågan är om det är så det är tänkt att man ska typ göra. För jag tänker vi behöver ändå ha en lång stund och peppra honom på så här. Sådär, ja. Ja, vi kör på det. Vi hoppas att det går. Kom igen då.
Ah, skit! Jag hade ju precis chargat upp den igen så att jag skulle alltså kunna charga sönder honom. Ah, det var ju tråkigt. Ah, ja, det var ju rätt tanke. Fan, jävla trams. Hade jag haft typ en tiondel till så hade det varit lugnt. Kom igen nu då. Såja! Sådär skulle jag gjort första gången. Boom, säger jag bara. Ice missile? Har vi behövt ice missile någonstans? Ah, det behöver vi bara ta de här eldgrejerna. Missile upgrade with ability to freeze target. Hold R and press Y to fire. Och då kan vi äntligen ta de här grejerna då alltså. Nu ska vi se vart vi... Då är vi höger då. NC. Thank you very much. Ah, beautiful. Där uppe har vi energy. Den vill jag jättegärna ha. Yes, 100. Då blev det spelet ännu mer easy mode. Alla dessa jävla knappar håller inne för att kunna göra alla grejer liksom. Uh-oh. Inte det här, brukar inte det här vara dräkt eller vad är det? Vad är det här? Vad brukar det här vara? Jag kommer inte ihåg. Det är typ den tredje kuben vi hittar nu. Eller? Pulse radar acquired. Är du förberedd på vad? I an ability that allows Samus to scan her surroundings for hidden blocks using special sound wave with a full iron hold. Hold. Är det hög? Mm-hmm. Så kan vi... Och då är frågan är om vi ska bloppa oss uppåt här. Eller om det är ner... Okej, ska vi se hur... Bam! Lite missiles, bara två men ändå.
Och här kan vi komma från andra hållet då. Misstänk att vi ska neråt då. Perfekt, om undrar kan vi köra den här bobben igen då. Boom. Ice missile. Ska vi se vart vi kan använda den någonstans här då? Här hade vi ju ice. Det är ju jättebra. Vi kan ännu inte på något sätt hoppa upp där eller skjuta. Det känns ju som att vi nästan potentiellt är här vi skulle komma upp. Men här då måste vi ju skjuta nerifrån. Det var inte ice, jag prövade. Och här nere ska vi inte göra om. Grönt. Okej, det är hitåt vi ska. Och så ska vi åka någonstans så får vi se vart vi hamnar nu då. Bam! Brennia. Yes, vi ska till sparplats bara runda av det här sen. Nu kör vi vidare här och nu ska vi se här, det här området, här har vi en till då, Ellie. Vi har två, det var Ellie de hette va? Emmy hette de visst. Close enough. Oh. Snyggt. Snyggt att kameran vinklade sig. Okej, vi är fortfarande för tunga för det där. Här har vi något special loot. No, we can't access it. Eller? Oops. Not yet. Damn! Ja, vi kommer väl upp dit på något sätt eller annat sätt, förr eller senare. Här har vi Adam igen.
Uploading data. Uploading data. This area, Frenia, appears to have been a sanctuary. The Mokin conducted ceremonies and rituals here. Now it all lies in ruin. It was likely destroyed in the chaos following the X's arrival. That would match what Quiet Robe said. They have turned it into a hive. I have also detected the presence of an unusually powerful axe. Recall that the Emmy in this area could see through the rain and stun targets with an electric shock. My sensors indicate this Emmy has been reactivated. We can assume that Raven Beak is behind this too. Make good use of the Phantom Cloak and you should have nothing to fear. The Phantom Cloak has never worked great, Samus. Can you say. Det blir det save game, va? Ska vi runda av där? Vi ska bara titta lite snabbt vart vi ska... Yes, vi ska väl fortsätta utåt. Antar att det här är en Emmy. Vi har... Vad är det väl kvar? Vi har två Emmys att döda. Och förinta. Jag vet inte om det här verkar vi inte vara inget grönt område, så här kanske inte tagit någon Emmy. Här har vi tagit Emmy, det här gröna området. Och här har vi, så att det är en Emmy, vi vet ungefär vart det är, så vi får se, det kanske är... Det verkar inte vara någonting. Så kanske är någon till kartdel vi inte låst upp. Och kollar man i övrigt Samus då, så har vi alla beams. Vi saknar någonting under missile, så det vill säga någon charge up missiles. Vi saknar någon misk. Vi ska väl säkert en klassisk powerbomb. Jag vet inte vad mer det kan finnas här. Och vi ska ju hitta den andra, vår gravity suit som de har pratat om. Så det är väl lite något sånt där kvar att göra. Och sen helt enkelt så hoppas vi att vi klarar det här spelet imorgon. Vi rundar av det här nu. Då säger vi tack allesammans som har tittat, så syns vi imorgon och vi fortsätter med det här spelet där ambitionen är att bli klar med spelet. Det ska bli så underbart, fantastiskt, jävla skönt att varva spelet på 3 streams. Ja, vi körde ju ganska länge på i lördags då, men okej. Så är det bara. Så godnatt allesammans som på något sätt hänger kvar och existerar här i mitt lilla universum. Ni får ha det för jävla bra och jag tackar Rufus för prenumerationen, subben som kom in här. Jag tackar för det, jag tackar för det. Ha det fantastiskt jävla bra allesammans och ha en trevlig tisdag. Game on!